Välkommen till Högmora. Det är lördag den 16 juli år 2011 och Dragan och jag tittar på den här tomten nedanför här. Dragan ser man där nere i röd t-shirt som vi kanske är spekulanter på. Det får vi se här hur det går. Jag befinner mig på tomten ovanför. Tydligen, jag står på en gammal husgrund. Så här ser det ut här uppe. Det är någon annan ägare till det här. Dragan säger det är ett dödsbo som har det här och de har ingen lust att sälja. Tydligen har det varit ett ganska stort hus här uppe med tanke på hur stor husgrunden är. Det måste ha varit ett stort hus här. Så. Går vi ner. Men det här huset här uppe måste ha varit ganska fint en gång i tiden. Det här. Jo, men du, det här har ju varit landställe för folk. De har åkt dit, de var det här på somrarna. Här ser vi. Jag såg ut i Vistaberg. Ja. Där borta vid Glömstavägen var den som sålde hälften av den här tomten. För där har de ju bestämt att 750 kvadrat är delningsbart. Ja. För 1,7 miljoner. Och då fanns ingen vatten, ingen el, ingenting. Vägkostnad tillkommer. Mm. Men där var detaljplanen klar. Mm. Där var det, fanns det bygglov för 200 kvadrat. Här kom det ut. Oj. Jag kan visa dig var tomtgränsen går här. Filmar du eller? Ja. Vi dokumenterar. Just det här är ett, det här röret går till, vad sa du, det var vattentappen. Men de har borrat till berget alltså, rakt ner. Ja. Det är bara att sluta en pump och dra upp och kolla vad det är för kvalitet. Här gäller det när man går och man inte trampar på någon planka med spiken upp. Det blir inte rätt. Så. Vi ska se vad tomgränsen går här. Himla så mycket mygg det var här. Där. Härifrån är grekens. Mm. Där har vi rörit bakom dig. Man kan fråga sig varför greken inte har flyttat hitåt. Han har inte gjort någonting åt det här. Jaha. För det här är han. Ser du granen där borta? Jag tror att de har gjort som vidrägen. Kolla granen där. Ja. Så här går den här tomten. Ser du? Så. Ja. Där borta. Så man kan säga, de där träden, stora 1, 2, 3, 4... 5, 6 av de här stora träden. 1, 2, 3, 4, 5, 6. De är ju på den här tomten. Men det här diket där då? Vilket alltså, det ligger ju diket mellan dem, inbillar jag mig. Nej, det är inget diket. Jo, är inte det? Så det här är grekens hit då? Konstigt. Jag trodde det här hörde till den här tomten. Har du kollat i kartan på... Men det har vi här. Ja. För... ja, så måste det vara. Det är greken. Det är möjligtvis att greken inte har rättat om det, han har väl inte heller blivit. För han har ju tittat, jag inbillar mig inte det, det dike här alltså. Nej, det är han som har fyllt igen sin tomt också. Ja. Men du vet... Men det är så alla. Ja. Här, du ser så här har ju han fyllt. Han sa när han höll på att jämna ut tomten, ja. Då var greken här snabbt. Och visade honom vad han fick fylla. Ja. Du ser, han är fylld precis här. Ja. Så greken har sagt att det här är mitt. Ja. Det här håller du inte på. Men det är, då är grekens tomt alltså inte kvadratisk utan den är lite avlång. Men är det en grek? Jag tyckte den heter en Tamoskov. Ja, han kallar den greken också. Fast han kallar den greken. Så han är väl det stod ju Moskov på... Jo, man kan väl vara grek för det. Ja. Förbenade mygg. Ser du här? Ja. Ja. Det är som jag satt i Kroatien så här. Varför kommer du inte överens med greken? Han tar den här biten ditåt. Ja. Och du får den där biten ja. Ditåt. Ja. Ja, men då vill Antmeteri ha 15 000 bara för att göra om det. Mm.
Men delar de det på två då, så blir det ju 7005 var. Nej, men alltså om greken tar den där riktigt, kolla greken. Jo, men de kostar på 15 000, de delar dem på två. Så blir det inte så farligt. Greken har ju dragit sitt rör precis hit. Han har gjort en sån här vattengrej. Ja, seriöst. Annars ska vi göra. Så han har dragit sin elsladd precis dit. Där slutar han stå. Men det var seriöst gjort det här. Ja. Vadå, han förbereder för VA här eller? Nej, jag vet inte. Han ska väl dra. Han har en brunn där. Så. Ja. Där är hans brunn. Ja, ja. Och här ska han väl ha vattenpumpen säkert. Mm. Eller något. Mm. Men vilka tjocka rör han har tagit för vattnet. Jag kanske ska bygga något stort fritidsbad här. Ja. Nej, han var ju här i våras och snickrade som fan på den här. Vad han har för planer. Och det här huset, andra bakom, det är nästan två våningsplan. Ganska högt. Jag vet inte om det är ett hus eller om det är en lada. Ja. Mm. Skitsamma, här går gränsen. Mm. Det är där här. Fråga honom om den här soffan ingår. Så. Fråga honom om den här soffan ingår. Så här går den. Mm. Ingår soffan i priset? Frågan är vem soffa det. Det är konstigt att han inte har fyllt igen det här när han håller på fyllt. Ja. Han har väl inte veta riktigt, för det är onödigt att spara det här lilla skiten här. En fråga om tid. Ja. Mycket... Han har väl... De här, vet du, de här stammar man upp, de här träden. Ja. Fattar du, man kapar några grenar. Jättefina. Så de blir, fattar du, spikraka. Ja. Så här såg ju våran tomthus här, den där farsan var klar. Ja just, synd att vi inte hade... Men vi köpte den där första gräsklipparen. Det var ju så här det såg ut när, du vet, när de där mladden och dem. Så hans polare snackade skit om farsan, det kommer växa taggbuskar på den där tomten. Så här såg det ut. Mm. Du vet borta där plommonträdet är. Ja just. Så här såg det ut. Det kommer jag ihåg faktiskt. Det är väldigt sällan man ser fjärilar, kolla vita fjärilar. Kul. Det är rätt otroligt egentligen, när man tänker så här tillbaka, att så här såg det ut på våran. Så här. Ja, rena bombnedslaget. Bombkrater. Ja. Och nu liksom den finaste tomten av alla. Precis. Kolla, här är det sån här grävskopa som man jämnar ut med. Mm. Ja. Här är den som man gräver diken med, stora diken. Mm. Här är den som man gräver mindre diken med. Vi kan väl sälja den för 50, lika mycket vi köpte den för, sen vi inte behöver. Och det är en sån där som man bara drar kanal, alltså diken med. Ja. Jag googlar på hans namn. Han hade ju någon sån här byggfirma. Den här? Ja. Han hade ganska ovanligt namn. Så. Anders Misting eller vad han heter. Ja, just det. Ja. Däremot har han gjort en rätt rolig grej. Eller lastbilskaffören, kolla. Som har dumpat schackmassa här. Det här dödsbot blir nog inte så glad. Alltså han har dumpat på deras tomt. Nej men titta, här är ju hans himla. Här ska ju han köra in till sitt. Ja. Någon har till och med dumpat sina soffor här. Ja. Va? Ja. Det här är ju alltså lastbilen. Ja. Men det här har någon annan kommit dumpa sen. Mm. Då stoppar vi inspelningen, för det är bara en minut kvar. Jag måste ha lite till vanliga foton. Jag har inspelat... Vad ska vi kalla det här? Det heter väl Högmora i Huddingen. Vad sa du? Högmora Ringväg 23. Lördagen den 16 juli år 2011.